Så välkomna till Apologia Live. Jag heter Martin Helgesson och arbetar för Apologia, Centrum för kristen apologetik. Jag ansluter här inifrån centrala Stockholm där Apologia har sitt kontor i Roseniuskyrkan. Så rubriken för den här kvällen är Låt oss tala om abort. Och bara att säga så kan ju vara alldeles tillräckligt i Sverige. Det är många som helst inte vill att man ska tala om abort. Man håller den frågan med ämnet på avstånd av olika skäl. Och jag tror att vi kristna också kan höra till den kategorin. Vi tycker inte om när frågan kommer upp, för vi vet att kanske min ståndpunkt här anses liksom nästan förbjuden att yttra högt. Samtidigt så är det så att den här frågan, abortfrågan, är alldeles för viktig för att liksom bara bemöta den med tystnad eller acceptera att det är så den ska hanteras. Så ikväll så vill vi ta tillfället i akt och tala om abortfrågan ur ett par olika perspektiv. Jag tänker så här att ska man tala om abort, vilket är det vi ska göra ikväll, så behöver man kunna göra ett par olika saker åtminstone. För det första så behöver man kunna tala principiellt och etiskt, liksom, lite analytiskt så. Att även om det är en fråga som väcker mycket känslor, också kunna ta ett steg tillbaka och resonera och inte låta känslorna ta över hela diskussionen. Så vi ska inleda med den sortens mer principiella, analytiska hållning. Och för det sättet att tala om abortfrågan så har vi Stefan Gustafsson på plats. Stefan, du är bekant för de som följer Apologias arbete, men om det är någon som ansluter här ikväll som inte känner till dig eller Apologia, så kan du få lov att presentera dig lite grann nu. Så Stefan Gustafsson heter jag, teolog och ledare för Apologia. Bor här i Stockholm med min fru Ingrid. Reser mycket för Apologias del med föreläsning och undervisning. Jag undervisar om sådana frågor, farliga åsikter, och ju framförallt om när det gäller de positiva argumenten för kristen tro. Varför är vi kristna i en kultur där så väldigt många väljer andra vägar och ett annat sätt att både tro och leva? Jag vill presentera vår andra talare ikväll. Så det första man behöver kunna göra om man ska tala om abortfrågan är att diskutera frågan sakligt, etiskt, analytiskt, sådär. Men det blir samtidigt, kan det bli dumt om man inte också tar in det personliga perspektivet. Och för att göra det så behöver man faktiskt lyssna till berättelser från de människor som, för vilka den här frågan är väldigt personlig och konkret. Och därför är vi jätteglada att ha med oss ikväll Sofie Lindahl från organisationen Livsval. Ja. Sofie, vill du berätta något Hej. Mer om dig själv? Hej. Hej. Sofie Lindahl heter jag. Jag är engagerad i organisationen Livsval. Framförallt kanske i det arbetet som Livsval driver som heter Oplanerat gravid. Där vi möter kvinnor i krisgraviditet genom chatt och telefonsamtal. Men också i det arbetet som heter Efter en abort, där vi möter kvinnor som har gjort en abort. Och där vi har en terapiform som de behöver ta sig igenom. Genom förlåtelse och komma helare ut ur en sån erfarenhet som skadar ganska så kraftigt. Mm. Tack för det, det också. Och vi är jätteglada att du är med, Sofie. Så fram emot att höra det du ska dela. Men vi kommer att börja med Stefan. Och Stefan, du ska ikväll gå in lite grann på en ganska nypublicerad text om abortfrågan som du får introducera och sedan analysera. Och vi kommer göra så att Stefan då diskuterar detta biskopsbrev som det är fråga om i ungefär 20 minuter. Och sen så lämnar vi över till dig, Sofie. Tack så mycket och välkomna hit vill jag säga till er också som har kopplat upp er. Vad bra att vi får ha den här kvällen. Därför att det är en så viktig fråga att tänka kring och prata om och hjälpa varandra att hitta en bra väg framåt. Och mitt uppdrag den här kvällen då, det är att göra en analys av en text som nyligen har kommit ut som heter Livets början och livets slut, som Svenska kyrkan har gett ut. Den ligger gratis som en pdf så man kan ladda ner den på nätet. Så det kostar ingenting. Så gå in på Svenska kyrkans hemsida så kan ni
så hittar ni den om ni vill läsa hela texten. Det är ett brev från Svenska kyrkans biskopar som är riktat då i första hand till de anställda i kyrkan eller specifikt till präster och diakoner för att hjälpa dem att reflektera utifrån en kristen tro. Hur tänker vi om frågor i livets början? Hur tänker vi kring frågor vid livets slut, de etiska frågorna? Det är en skrift som har den här uppdelningen väldigt tydligt strukturerad. Man börjar med en bred beskrivning av en kristen människosyn, där man utgår från fyra begreppspar. Man sätter upp två ord för att fånga en viss aspekt av en kristen människosyn. Att vi är skapade av Gud och samtidigt andra begreppsparet och medskapare. Vi har fått ett uppdrag att ge livet vidare, så vi blir Guds medskapare. Vi är personer och vi som individer har betydelse och värde och samtidigt så finns vi i en gemenskap. Vi står tillsammans med andra människor och kärleken till nästan är en väsentlig del av att vara människa. Vi har frihet, vi kan välja, men vi har också ansvar och vi står i konsekvenserna av våra val. Och som kristna så står vi i en position där vi å ena sidan i Kristus är förklarade rättfärdiga, samtidigt som vi i oss själva fortfarande är syndare. Så den här spänningen som finns i det kristna livet om vad man är i sig själv och vad man är i Kristus. Så det är själva ingången, en kristen människosyn, ganska brett presenterad utifrån de här fyra begreppen. Och sen tar man upp fyra etiska principer som man behöver väga in om man då ska diskutera stora etiska frågor. Och då tar de upp människovärdesprincipen, varje människas okränkbara värde, ansvarsprincipen, att med att vara människa följer ett ansvar, principen om barnets bästa, att i kristen tro så finns det en särskild betoning på den som är svag och som inte har en egen röst. Och det gäller ju då väldigt tydligt barnen. Och så rättviseprincipen, frågan om rättvisa. Så går man igenom de fyra etiska principerna och sen slutar det då med det som är själva skriftens ärende. Att man tar upp fyra frågor, två som har med livets början att göra och två som har med livets slut att göra. Fosterdiagnostik och abort. Och sen organdonation och dödshjälp. Och så försöker man då resonera kring kristen människosyn, de här fyra etiska principerna. Vad får de för konsekvenser för de här fyra frågorna? Jag gillar upplägget. Jag tycker det är bra att man tar ett sånt här brett grepp att diskutera människosyn och flera olika perspektiv, diskutera etik ur flera olika perspektiv. Så det är en bra ingång i de här frågeställningarna. Tonen är ganska själavårdande, därför att det här är inte en etisk principskrift på det sättet, utan det är för att ge redskap för präster och diakoner att kunna föra samtal och kunna vägleda människor. Och det finns ju ett stort utrymme för det. Det som jag kommer att tala om nu, resten av den här presentationen, det är då hur man resonerar och vad man säger när det gäller just abort. Så jag släpper fosterdiagnostik och jag släpper de frågor som har med livets slut att göra. Och vi ska titta på hur resonerar man då kring abort. Och om jag då har sagt en hel del positiva saker så kommer ni märka att jag nu kommer att gå in i ett lite mer kritisk attityd här. Därför att det här är en skrift som väcker väldigt många frågor. Men jag tar min utgångspunkt i Aristoteles.
Han är ju känd för det han har skrivit om retorik och ofta lyfter man fram det här med etos, logos och patos. Men han har ju många andra perspektiv också på retorik och när han skriver om formen, om stilen när vi kommunicerar, vad som är en framgångsrikt sätt att kommunicera, så lyfter han fram några olika värden, olika dygder för en kommunikatör och det han sätter allra främst, det är klarhet. Vikten av att i sitt budskap ha en klarhet. Och där är jag väldigt aristotelisk. Jag tycker det är så, har en så stor betydelse att det finns en klarhet i kommunikation. Så om man då går in och börjar titta på vad säger man om när det gäller abort. Då är utgångspunkten den kristna övertygelsen, och nu citerar allt som kommer upp här kommer vara citat ur skriften. Övertygelsen om människans värde och okränkbarhet, ett unikt värde som varje enskild människa har just i egenskap av att vara människa, det är grunden för människovärdesprincipen. Så man har en hög syn på människan, okränkbarhet, ett unikt värde kopplat till varje enskild människa, och det låter sig inte hejdas av några gränser när det gäller ålder, hälsa och alla andra karaktäriseringar vi gör för att skilja människor åt. Så här tillskrivs den enskilda människan, oavsett hur man kan karaktärisera människan, inklusive ålder, detta okränkbara värde. Och det väcker ju ändå frågan, okej, okay, vad betyder detta för abort? När det gäller att medvetet avsluta mänskligt liv. Det är ju den frågan man vill ha ett klart svar på utifrån en så tydligt fastslående av människans värde. Man fortsätter att skriva om den nutida situationen. De senaste decenniernas utveckling har flyttat medicinska gränser på ett sätt som tidigare generationer aldrig kunnat föreställa sig. De tekniker som finns idag aktualiserar frågor om vad som ska betraktas som livets början och när människovärdet inträder på ett delvis nytt sätt. Jaha, undrar man ju som läsare, ny teknik som påverkar vad som är livets början eller påverkar hur vi ska, när vi ska tillskriva en människa värde. På vilket sätt har modern teknik ändrat de här frågorna? Det klargörs inte riktigt. Och på vilket sätt påverkar det hur vi ska tillskriva människan värde? Det här står bara liksom som ett påstående. Man får ju då känslan av att en tidigare kristen uppfattning som ju historiskt alltid har varit att människovärdet tillskrivs det mänskliga livet från dess början, att på något sätt så har det förändrats genom ny teknik, men man förklarar inte på vilket sätt. Däremot säger man så här, det finns medicinska definitioner av när ett embryo blir ett foster och ett foster kan kallas barn, som är grunden för hur man agerar inom vården och den lagstiftning som ligger till grund för detta. Och så är det ju, man kan se på människans utveckling från konceptionen, från ett embryo och ett foster och barn. Så man kan använda olika terminologi här för utvecklingen. Nu börjar man göra en poäng av det. Svenska kyrkans läronämnd har betonat att det är en relevant skillnad mellan ett foster som är en människa i vardande och ett barn. Och så citerar man läronämndens uttalande 1993 som man påstår ska tala om en människa i vardande. Det är här som det blir intressant och väcker mycket frågor. Det är väl här som då om det är den nya tekniken, att vi vet mer om fosterutvecklingen och att vi använder olika termer, embryo, foster och barn. Och så säger man Svenska kyrkan tycker det är en relevant skillnad om man talar om människa i vardande. Och det är klart att biologiskt är det förstås en relevant skillnad att kunna se människans utvecklingsstadie. Men på vilket sätt är den relevant för människovärdet? Det är ju det som man
blir den stora frågan här. Det här att människan är en människa i vardande, här missbrukar man sina egna dokument, för det står inte så i läronämndens dokument 1993-513, det kan man söka upp på nätet. Så det är något lite konstigt här, att man försöker komma undan sina egna tidigare påstående om människan. Det här återkommer igen. Som vi nämnt beskrivs ett foster tidigt i graviditeten som en människa i vardande i läronämndens yttrande. Fostret ges högre skyddsvärde ju längre graviditeten fortskriver. Svenska kyrkan menar att abort kan accepteras eftersom det är en avgörande skillnad mellan foster och barn. Alltså det är nu inte bara en relevant skillnad, nu är det en avgörande skillnad mellan foster och barn. Alltså vad står det i det här dokumentet som man hänvisar till? Där står det så här. Det är fortsatt viktigt för Svenska kyrkan att påverka opinionen så att enskilda samhället blir mer uppmärksamma på att en abort alltid är ett etiskt problem och inte bara en medicinsk fråga. Som en följd härav får en abort aldrig ses som ett preventivmedel. Kyrkan lär att fostret har integritet och orubbligt värde och att mänskligt liv startar i konceptionsögonblicket. Kyrkan vill förmedla respekt och ödmjukhet inför livet. Jag bara citerar från det dokument som man i den här skriften använder för att säga det är en avgörande skillnad mellan foster och barn. Ja, biologiskt är det ju det, men man har ju tidigare sagt att man har ett orubbligt värde, fostret har integritet och att mänskligt liv startar i konceptionsögonblicket. Här saknas ju klarhet när man skriver på det här sättet. Och man undrar, är det ett misstag? Varför citerar man inte på ett sant sätt sina egna dokument? Och det här är ju liksom ett formellt dokument från Svenska kyrkan som har gått igenom långa processer. Ja, massa frågor. Sen skriver man så här. I flera av de situationer som kan uppstå vid livets början och slut ställs olika intressen och värden mot varandra. Som vid alla genuina dilemman finns inget enkelt svar på vad som är den rätta avvägningen. Men vad som är barnets bästa bör alltid finnas med som ett tungt vägande skäl vid bedömning av vad som bör göras eller vilket handlingsalternativ som bör väljas. Här använder man en formulering som återkommer väldigt ofta i diskussionen och debatten om abort, nämligen att det är ett etiskt dilemma och att här är det till och med ett genuint etiskt dilemma. Men det är ju så i mänskligt liv att man ställs inför etiska dilemman, alltså det finns du måste göra ett val, det finns liksom två handlingar, du måste utföra den ena. Och det är inte självklart att den ena är den riktiga och den andra är den dåliga. Och det kan finnas, så man hamnar i dilemma. Ett genuint dilemma, det är ju när den moraliska tyngden är lika stor på båda sidor. Vad du än väljer så är det någonting som blir liksom allvarligt fel. Men här är det då väldigt viktigt att definiera vad är ett genuint dilemma och vad är ett dilemma, alltså att det finns, du kan säga här är saker som väger på båda sidor. Om jag står på stranden och det är någon som håller på att drunkna och jag just har köpt en oerhört, någon oerhört exklusivt klädesplagg som blir förstört av saltvatten. Så handlar jag i ett dilemma. Ska jag försöka rädda den som drunknar? Men det sker på bekostnad av mina fina kläder som blir förstörda. Det finns ett ekonomiskt pris om jag kastar mig i vattnet. Då skulle de flesta säga, ja men här är ju ett dilemma. Det är två saker mot varandra. Liv mot en ekonomisk kostnad. Men det är ju självklart hur man ska välja. Man måste ju välja livet och ta den ekonomiska kostnaden. Det är inte ett genuint etiskt dilemma. Men man kan ju stå på stranden och så är det två personer, fast på väldigt långt avstånd från varandra, som håller på att drunkna.
man kan bara rädda den ena, då är det ju ett genuint etiskt dilemma att man faktiskt lämnar den andra att drunkna medan man försöker rädda den första. Här behöver man definiera på vilket sätt är abort ett genuint dilemma. En oplanerad graviditet kan ju vara ett väldigt stort dilemma, alltså att det finns en stor ekonomisk, personlig, social, psykologisk kostnad att bära fram barnet. Och man ska inte minimera den kostnaden. Men det behöver ju då ställas mot att det här är ett nytt liv som man i alla normala fall själv är ansvarig för dess uppkomst, dess tillkomst tillsammans med en man. Nåväl, här skulle jag önska att man hade för ett samtal kring hur definierar vi etiska dilemma, genuina etiska dilemma. Man stryker under, vad är barnets bästa? Och det ska alltid ha tungt vägande skäl. Det är ju väldigt bra. Det är svårt att invända, så det är en bra punkt. Samtidigt så är man ju öppen för möjligheten av abort. Och där blir ju diskussionen väldigt svag när det gäller den här frågan. När är en abort till barnets bästa? När är det verkligen bättre för barnet att inte få leva? Och den frågan reder man inte ut. Man skriver, ur etiskt och juridiskt perspektiv finns en spänning mellan fostrets skyddsvärde och den gravida kvinnans rättigheter. Genom den svenska abortlagen ges företräde till kvinnans rätt till sin kropp. Fostret anses ha ett skyddsvärde som stiger i takt med att det utvecklas mot att klara att leva utanför livmodern. Här möter vi ju då standardargumentet för abort, kvinnans rätt till sin kropp. Men det är en väldigt viktig rätt. Men det är ju inte det abortdiskussionen handlar om. Jag har aldrig träffat någon som har förnekat kvinnans rätt till sin kropp. Abortdiskussionen handlar ju helt och hållet om vilken rätt har fostret till sin kropp. Fostret är ju en separat individ med eget DNA. Och är inte en del av kvinnans kropp. Så här skulle man ju önska att Svenska kyrkan vågade ta i den diskussionen. På vilket sätt är abortfrågan en fråga om kvinnans rätt till sin kropp? Och vem förnekar den rätten? Och vad ska vi säga om fostrets rätt till sin kropp? När det då gäller alla de situationer där det har skett en abort så skriver man så här. Här är det mycket viktigt med pastoral följsamhet och inkännande av vad som blir rätt benämning i mötet med personer som genomgått en abort eller ett missfall. Utan att skuldbelägga är det viktigt att erkänna att en abort är en moraliskt laddad situation. Och det här väcker ju också frågor. Får man aldrig skuldbelägga? Kan en abort aldrig vara fel? Och om den är moraliskt laddad, kan den då aldrig vara moraliskt felaktigt? Hur kan den då vara moraliskt laddad? Det är förstås viktigt att visa förståelse, och det kan ju finnas många andra aspekter än skuldaspekten. Och det kan ju finnas situationer där kvinnan till exempel har blivit pressad att göra någonting som hon egentligen själv inte vill, och då hamnar ju skulden på andra axlar. Så det är förstås väldigt viktigt att inte skuldbelägga på ett felaktigt sätt. Men det här dokumentet talar en hel del om förlåtelse och nåd. Men om man inte skuldbelägger så finns det ju ingen behov av förlåtelse och nåd. Man skriver sen längst ner, som ni ser, jag har gulmarkerat. Detta är vad det innebär att behandla alla människor som moraliskt kompetenta. Och det hade jag faktiskt svårt att ta på allvar, ett sådant uttryck, att vi ska betrakta alla människor som moraliskt kompetenta. Vi är moraliska varelser, vi har en viss moralisk kompetens. Men säger inte all egen erfarenhet att man själv inte alltid är så moraliskt kompetent? Och säger inte människans historia att vi är långt ifrån moraliskt kompetenta? Vi är moraliskt ansvariga, vi har moraliska val, men vi har också många gånger felaktiga moraliska val och står därmed i skuld. Och det fantastiska när vi som kristna samtalar om det här är ju att vi behöver inte försöka navigera undan den sanningen, den verkligheten, om vår moraliska inkompetens och vår skuld, utan det finns förlåtelse, det finns befrielse, det finns nytt liv.
Man behöver inte begränsas av sitt förflutna. Man kan få rening. Det är ju det som evangeliet handlar om. Så här tycker jag att man missar ju en stor chans att faktiskt föra in evangeliet i diskussionen. Jag hade förmånen att vara på Grön i Lund och lyssna till Thomas Nygren, lärare där, som han gjorde också en analys av det här dokumentet. Vår analys ligger nära varandra på många plan. Han gjorde också en intressant uppställning här. När det då gäller frågan, den principiella frågan, som jag tycker då man svarar inte så tydligt på i det här dokumentet, så finns det i grunden 8 olika svar som man kan ge. När blev vi människor? Man kan tänka, nej, men vi är människor från början, konceptionen, när sädesceller och äggcell smälter samman. Vi är människor från implantationen, när det befruktade ägget fastnar i livmoderns slemhinna, vecka 1 ungefär. Vi är människor när hjärtat börjar slå, vecka 3. Och det kan ju liksom relateras till att vi brukar räkna med att en människa är död när hjärtat slutar slå. Eller man kan tänka, nej, men det är när hjärnan bildas någon gång i vecka 10. Och vi använder ju idag hjärndödsbegreppet, så när hjärnan inte fungerar, då har man dött. Man kan tänka att det är att känna smärta, för någonstans vecka 13. Livsduglighet är ju den svenska lagstiftningen. Från vecka 22, någonstans där, när ett foster kan börja överleva utanför kvinnans kropp. Eller medvetandet som växer fram någon gång mellan vecka 24 och 28. Eller som det finns i Kanada och i några stater i USA. Alltså i princip samma med födseln, vecka 38 till vecka 40. Det här är en fråga som man behöver ta tydlig ställning till, och som det här dokumentet som jag läste, som felciteras, dokumentet från 1993, talar ju om konceptionen, att det är där vi blir till. Och det skulle jag säga är den biologiskt enda rimliga startpunkten. Där finns hela ritningen till vilka vi blir, där finns hela potentialen till den färdiga människan. Så det är en utvecklingsprocess från konceptionen. När får vi då människovärde? Så man behöver ta ställning till de här två frågorna. När blir vi människor? Och sen, när får vi ett människovärde? När ska vi börja betrakta människan som en okränkbar individ? Och då kan man säga att i grunden så är det två perspektiv där. Man kan tänka att det sker längst vägen. Alltså man säger, nej, men det är människovärdet, det är när vi blir medvetna, eller livsduglighet. Eller man tar någon annan ställe längst vägen. Eller så tänker man, det är från början. Därför att potentialen finns där för liv och för medvetande. Vår identitet, vi tillhör släktet Homo sapiens. Eller som man ibland i romersk-katolsk kyrkan och teologi har tänkt, i samband med konceptionen så förenas en själ med en mänsklig kropp. Allra mest grundläggande tycker jag som kristen, så tänker man ju, vår identitet som Guds avbild finns där från början. Och här är då det här dokumentet blir otydligt. När får vi människovärdet? Är det någonstans längs vägen? Eller är det från början? Och det är helt enkelt motsägelsefullt. För att å ena sidan har vi ett okränkbart värde oavsett ålder, säger man. Å andra sidan så är vi människa i vardande. Och vårt människovärde är inte okränkbart. Här hänger dokumentet inte ihop. Man får en sammanhållen syn om man tänker att människans startpunkt är konsumtionen. Det är där vårt människoblivande börjar, eller det är där det startar, att vi blir människor. Det är från den punkten vi har människovärdet. Och utifrån det så kan man ha en sammanhållen bild. Man kan ta biologin på allvar, man kan ta filosofin på allvar när man resonerar kring etiska frågor. Och det fungerar teologiskt om man är kristen utifrån Bibelns syn på människan som Guds avbild. Och det som det sägs om hur Gud ser på människan och utväljer och älskar människan redan i moderlivet. Så för att sammanfatta, jag ser att jag har gått över tiden här lite. Det här dokumentet, jag är glad att man ger ut dokument och vill väcka frågan. Jag är glad över ett brett upplägg kring människosyn och etik. Jag tycker det finns en väldigt fin ton när man diskuterar svåra frågor. Och samtidigt, det är ett mycket oklart och motsägelsefullt dokument som inte tar ställning i eller reder ut de avgörande frågorna. Och det kan man bli ganska besviken på när ett sammanhang med så mycket kompetenta resurser inte kan producera ett bättre material.
Man ska notera, vilket Thomas Nygren också konstaterade, att abort och dödshjälp behandlas väldigt olika här. Nu har vi inte pratat om dödshjälp, men när det gäller dödshjälpsfrågan så har man en helt annan inställning än i abort. Om det är så att man sätter individualismen i främsta rummet när det gäller abortfrågan, alltså det blir upp till den gravida kvinnan att fatta beslutet. Varför ska vi inte vara individualistiska när det gäller dödshjälp och förorda dödshjälp, att var och en ska ha rätten att själv avsluta sitt liv? Så man är motsägelsefull på den punkten. I grunden när det gäller abort så sätter man individualismen över människovärdet. Man håller inte samman människosynen. Och för att spetsa till det, så när jag läser dokumentet så tycker jag det är ett tidsuttryck över att man sätter kulturen över kristen tro och man faktiskt prioriterar svensk lag över Guds lag. Då Tack så lämnar jag över till dig, mycket. Martin. Tack så mycket, Stefan, för den genomgången. Sofie, då vill jag lämna över till dig. Fint. Nej, men tack Stefan, får jag säga, för en klargörande analys av det biskopsbrevet. Oplanerat gravid är som sagt var tidigare, som jag sa tidigare, en del av livsval, och det är utifrån det perspektivet som jag ska tala mest idag. Vi som jobbar med oplanerat gravid jobbar ju på baksidan av den fria aborten, och på framsidan så framställs ju abort som rimligt, viktigt och övervägande positivt. Och det är egentligen alla överens om. På framsidan av den fria aborten så är allting väl, allt är väl. Men vi vet att allting är inte väl. På baksidan av den fria aborten så hittar vi ofrihet, vi hittar tvång, smärta, förnekelse, sorg, förtvivlan, utsatthet och död. Och som ni ser på den här bilden som jag har lagt upp här, så har alla någonting att säga om abort förutom hon som sitter där bakom muren. Och det jag vill göra idag, det är att jag vill bjuda in er till att lyssna till det som sägs på abortens baksida. Och jag kommer att använda en hel del citat från kvinnor själva. En del citat är hämtade från offentliga uttalanden, andra citat är komponerade utifrån sånt som vi får till oss regelbundet. Men jag skulle bara vilja börja med att säga först till dig som kanske sitter här med erfarenhet av att ha gjort abort eller varit tillsammans med någon som har gjort abort, att jag vet ingenting om din situation. Det är utifrån andras erfarenhet och situation som jag kommer tala. Du bär dina erfarenheter och de är inte säkert samma som de som jag beskriver. Jag tänker att du kanske sitter här idag som är oplanerat gravid, att jag vill säga samma sak till dig, att jag kan inte uttala mig om din upplevelse förrän du har berättat om den. Och kanske har du bearbetat dina erfarenheter färdigt eller så river detta i oläkta sår. Och jag vill bara säga att jag är inte här för att göra någon illa. Och att alla som vill är fria att höra av sig till mig efteråt ifall man vill prata eller berätta eller skälla ut mig. Det går bra vilket som. Och du hittar numret på vår hemsida. Men jag är framförallt här för att jag har hört andras smärta och för att jag vill ge röst åt den. Och jag är väldigt tacksam för det här tillfället. På abortens framsida är aborten kvinnans val. Och det är hennes kropp och hennes beslut. Det är hennes frihet att välja när, var och hur hon vill ha barn. I Oplanerat gravid så blir vi kontaktade av cirka 270-300 kvinnor om året. Och uppskattningsvis är det 80-90% av dessa som själva säger att de vill fortsätta graviditeten, men som utsätts för press och hot och tvång att göra abort. Och enligt en studie som är ganska nyligen utav Anneli Kero så framgår det att 8-10% utav de kvinnorna redogör att de har gjort abort mot sin egen vilja. Och nu är inte jag något mattesnille, men om jag räknar lite på det, om ni tar det med en nypa salt, så skulle man kunna säga att det uppskattningsvis handlar om 3 000 kvinnor om året som gör abort mot sin vilja. Och för att jämföra det med något så är det lika många som anmäler våldtäkt varje år. Och i relation till den gravida kvinnan står alltid andra människor. Så även om vi vill att det ska vara kvinnans fria val så är det inte alltid så enkelt.
Här ser vi hur föräldrar kan utöva press på sina döttrar. Och en kvinna beskriver det så här. Min mamma blev väldigt bedrövad och påpekade noga hur dåligt ställt jag har det. Det känns som att jag är den enda i världen som hoppats på det här barnet. Jag har gjort abort tidigare och det ger mig bara mer ångest. Hur många barn ska jag behöva bli tvungen att döda för andras skull? Jag vill hellre dö själv än att döda ett barn till. I relation till den gravida kvinnan står alltid en man. En tillfällig sexuell partner, en otrohetsaffär, en pojkvän, en sambo eller en make. Min uppfattning är att de flesta kvinnor vill ha en man som löser problem på ett annat sätt än abort. I alla fall de som kontaktar oss. Men oftast så får hon höra att han inte är redo och hon får höra saker som jag tänker lämna dig om du inte gör abort. Jag kastar ut dig om du inte gör abort. Jag anmäler dig till SOS om du inte gör abort. Jag tänker inte betala en krona till ungen. Eller jag slår ihjäl dig om du behåller. Hon kan vanligtvis få höra om du gör abort så lovar jag att jag ska vara ditt stöd. Om du gör abort så lovar jag att göra dig gravid om ett år. Om du gör abort så lovar jag att vi gifter oss. Om du behåller så är det ditt fel om ungen blir olycklig utan pappa. Om du behåller så förstör du hela mitt liv. Om du behåller så får du klara dig själv med alla barn. Om du behåller så tar jag livet av mig. Så här ser kvinnans fria val ut på baksidan. Och på bilden ser ni ett återkommande scenario som vi möter i Oplanerat Gravid. Och jag vet inte hur många gånger jag har förvånat mig över hur mycket oskyddat sex folk har som absolut inte vill ha barn. Jag hade tänkt att behålla, beskriver en kvinna. Men min pojkvän och hans storebror och deras kompisar skickade sms och ringde och hotade att de skulle leta upp mig och döda både mig och barnet om jag behöll. Så jag vågade inte. Jag gjorde abort. Jag grät hela tiden och mådde mycket dåligt. I nyheterna just nu kan man också följa rättegången mot mannen som mördade Saga i Örebro och som nu blir jag osäker om det var Örebro, men det är en följetong där, en nyhetsföljetong om Saga som blev mördad när hon var gravid i vecka 32. Och mannen står åtalad för mord på Saga, men inte på barnet. Och jag tycker bara det är så tydligt att våld och förtryck som är kopplat till abort just nu sker i frihetens namn. Det är helt rimligt, tänker jag, att en kvinna vill lyssna på sin man och att sätta hans välmående före sitt eget kan vara ett sätt att visa kärlek egentligen. Men det blir problematiskt att förklara det hela som kärlek eftersom att det också finns ett barn i magen som lever och som i så fall blir den som ska offras för mannens välmående. På den här bilden så ser ni ett gäng män som har väldigt dålig koll på abort. Och det är inte så himla konstigt. Vi klandrar inte dem för det, men vi möter dem hela tiden. Alla som grundar sin kunskap på informationen som finns om abort på 1177 har ganska dålig koll. Problemet är att hon så ofta tar råd från en man som egentligen inte vet något. Det är så tydligt, det är som att be en bagare om råd när man ska bygga ett hus. Så gör man inte, men i de här fallen så gör man gärna det. Abort är kvinnovård, heter det på abortens framsida. Och det låter fint, men jag är förbluffad över hur vi som är så normkritiska idag och känsliga för systematiskt förtryck bara kan låta vårdsystemet stå helt oemotsagt. Allt är väl, allt är väl. Men allting är inte väl. Och det räcker med att vi lyssnar på kritiken som kommer från kvinnorna själva. Jag lyfter bara fram ett citat här, men det här citatet står egentligen för en hel rad av kritik som kvinnorna själva gör gentemot vårdsystemet. Och en kvinna beskriver det så här. De vallade mig till abort. Jag var osäker och överväldigad över att vara gravid. Och det skickade mig till abortmottagningen. I min osäkerhet litade jag på att det nog var där jag skulle vara. Jag hade ingen motståndskraft. Och jag blir faktiskt jättearg när jag tänker på det nu. Det är inte ovanligt att en kvinna bokar och avbokar aborttider i tid och otid. De gråter och förtvivlar sig.
eller sitter där som zombies helt tomma. Min uppfattning är att det är ett rop på hjälp, men om ingen hjälp kommer så kan det hända att hon till slut tar den där tabletten. Jag vet barnmorskor som bestämt hävdar att det finns inga kvinnor som gör abort mot sin egen vilja. Och det är ju bra om det vore sant, men så är det inte. En kvinna beskriver det så här till exempel. Barnmorskan frågade mig efter att jag hade gråtit ögonen ur mig. Är du säker på att du vill det här? Jag sa nej, jag vill inte detta. Men jag måste. Och då sa hon, ja, måste man så måste man. En annan kvinna beskriver det så här. Jag ville att min kille skulle lägga tabletten i min mun eftersom det var han som ville abort. Men då sa hon, nej det går inte, då blir det övergrepp. Du måste själv ta den. Jag grät och var helt förstörd. Sen orkade hon inte med mig mer och sa, jag har fler på kö. Då tog jag den förbannade tabletten. En kvinna som ska ta ett beslut gör det i en kultur, i våran kultur. Och här finns mängder av normer om hur man ska vara mamma. Normer om jämställdhet och ideal om vad som är ett gott liv. Och när vi har rådgivning med kvinnor så är det deras röster, ibland är deras röster bara ett eko av vad som sägs i kulturen. Man kan ju tänka att man såklart är fri att gå emot kulturen och simma mot strömmen, men det tänker jag att det får man vara lite, ha lite medkänsla och tänka hur lätt är det egentligen? Hur många klarar det egentligen? Och jag skulle egentligen vilja göra en större utläggning om just kulturen, för här finns så himla mycket att säga, men detta är inte tänkt att det ska vara en kulturanalys, och därför, för jag är ju här för att jag vill ge röst till hon som sitter där bakom muren, så det får bli en annan gång, men här är en liten bild om konsumtionskulturen. Och att barn så ofta i den här kulturen, tänker jag, blir att man resonerar kring barn som en vara och en produkt. När aborten har blivit ett faktum och vi möter dem efter en abort, då möter vi kvinnor som är förtvivlade, som är utom sig av ångest eller helt stumma. Vi möter kvinnor där smärtan är akut, för att en del har gjort aborten alldeles nyligen. Men vi möter också en del som har gjort aborten för så pass länge sedan att hon ändå har förmåga att se på det som har hänt genom ett större tidsperspektiv. Då är det fortfarande smärtsamt, men kanske inte just så akut. Men när vi talar med kvinnor på baksidan av den fria aborten, då får vi veta lite mer än vad som står att läsa sig till på 1177. Vi får veta att de flesta som har gjort abort benämner graviditetsinnehållet i första hand som barnet, i andra hand som det lilla livet och i tredje hand som foster. Vi får höra om komplikationer som ingen inom vården verkar vilja berätta för kvinnor. Vi får höra talas om blödningar som snuddar vid förblödning, blödningar som varar i månader och kräver sjukskrivning, smärta som liknar förlossningssmärta snarare än mensvärk. Jag har talat med flera stycken som tvingats göra om proceduren upp till 3 gånger för att det helt enkelt bara fortsätter att vara gravida, och då blir det här enkla ingreppet som man har föreställt sig någonting helt annat. Många kvinnor ser fostret när det kommer ut. En del kan beskriva de kroppsdelarna som gör starkast intryck. Ibland är det fingrarna och tårna. Ibland är det ansiktet. Men oftast är det liksom hela fostret. Och att man blir så plötsligt medveten om att det är en pytteliten människa. Har man då tänkt sig att det ska vara blod och klumpar, eller om man har fått rådet att inte titta på det som kommer ut, men man tittar ändå, då får man ju se en syn som man inte kommer ifrån. Abort kan vara traumatiskt. Inte för alla, men för en del. Om aborten är smärtsam och hon blöder mycket och kanske behöver ta hand om sitt döda foster, då är det ingen överdrift att kalla detta för ett trauma. Men att kalla en kvinnas fria val för trauma, eller att säga att det
ett så här enkelt och övervägande oproblematiskt ingrepp som abort, att det skulle vara traumatiskt, det hör till den fria abortens baksida. För att på framsidan, där behöver vi hjälpas åt att hålla kvar vid det här att allting är väl, allt är väl. Eftersom abort inte är fel enligt vår kultur, finns ingen skuld. Och det var ju Stefan inne på lite också här i sin analys, den här relationen mellan skuld och förlåtelse. Och om en kvinna som har gjort abort känner skuld, så gäller det på abortens framsida att så snabbt och övertygande som möjligt övertyga henne om att hon inte har gjort någonting fel. För där på framsidan av den fria aborten, där hjälper man kvinnor genom att intala både sig själv och henne att hon inte har någon skuld. Sluta känna skuld, bara du har gjort rätt. På abortens framsida finns inga döda barn. Abort är alltid rätt när den är genomförd. Det är bara att acceptera och gå vidare. För allting är ju ändå väl. Men när vi på Efter en abort möter kvinnor som känner skuld, då talar vi om den. Vi erkänner hennes upplevelse. Och att känna skuld är ingenting farligt. Vi kan tala om skuld och vi kan tala om skam. Vi kan tala om vad som är skillnaden mellan de två och hur man hanterar dessa. Och vi kan framförallt möta kvinnor med Guds förlåtelse och Guds nåd. Hos oss kan hon sörja det barn som hon bar på och som hon kanske saknar. Och hon kan sörja det barn som hon aldrig fick lära känna. Allt är ju inte väl. Det är lika bra att säga som det är, tänker jag. Så nu är vi samlade här idag för att vi på något sätt är intresserade av abortfrågan. Och då vill jag bara förmedla en önskan, och det är väl min personliga önskan, att vi inte ska fastna i diskussioner om principer. Jag tänker att vi kan och vi bör och vi ska ha principiella samtal, och de är viktiga. Men om vi blir så upptagna av dem att vi inte hör henne, hon som sitter där bakom muren, på baksidan av den fria aborten, då är det vi som får bära skuld. Makten i vårt samhälle, tänker jag, det är mina egna privata tankar som kommer här nu. Det kanske det har varit hela vägen, men jag tänker att jag har utgått mycket från kvinnornas egna erfarenheter, men nu vill jag bara vända lite och här kommer mina egna funderingar. Makten i vårt samhälle tänker jag är både blind och döv. Principer rinner av eller modifieras till anpassning. Och det enda som egentligen tränger igenom detta stumma och bedövade tänker jag är sorg, gråt och klagan. Och jag tror och jag hoppas att jag talar för fler än mig själv som jobbar med oplanerat gravid och efter en abort och oplanerat pappa med för den delen, när jag säger att vi gör ju detta för att vi har sett någonting som gör så gräsligt ont och vi kan inte gå tillbaka till att inte se. Vi är ju här för att vi har hört ett skrik som skär genom märg och ben. För att vi har hört barn som gråter och kvinnor som skriker av smärta, sorg och saknad. Vi har gråtit 1 000 miljoner tårar i våra hem och i våra kyrkor. Och de tar ändå inte slut. Sorgen försvinner inte hur mycket vi än gråter. Och för varje dag så vaknar vi upp och vet att det är en ny dag av dödande, ljugande, blundande och bortvändhet. Och vi längtar visst ibland efter att kunna gå tillbaka till att ingenting se och ingenting höra, att det är bekvämt, till den här bekväma känslan av att vara liksom mätt och belåten. Till att kunna stämma in i det här med att allting är väl. Men det går inte, därför att Gud låter oss inte gå tillbaka till den behagliga ovissheten eller det smidiga duckandet. Dag ut och dag in, år efter år. Sorg och smärta, smärta och sorg. Syner läggs till syner och skrik läggs till skrik. Allt är inte väl. Livsval är Guds arbete och det är han som kommer med hopp och befrielse. Och vi vill kämpa oss igenom sorgen tillsammans med dessa kvinnor. Vi vill kämpa oss igenom beslutsångest med någon som är oplanerat gravid. Och vi vill också öppet erkänna vår kultur som en gudsfrånvänd kultur. Vi har inget annat sätt att göra det på än att ropa till Gud om nåd. Och jag tänker ta mig friheten här att bara be lite. Gud, jag ber
Att du som ser det som inte syns och hör det som ingen hör, jag ber att du ska förbarma dig över oss. Och jag ber att du ska befria oss ifrån dödens förtryck och visa oss nåd. I Jesu namn. Amen. Nu är det så att i vårt arbete med oplanerat gravid så möter vi kvinnor i krisgraviditet och vi jobbar med ledsna tjejer, brukar jag säga till mina barn. När de frågar varför jag går undan med datorn eller telefonen så säger jag det är för att jag jobbar med ledsna tjejer. Men ibland så tar det sig igenom krisen och så blir de glada tjejer som föder barn och som skickar bilder på sina bebisar. Och som tackar för hjälpen och stödet. Så här skriver en kvinna. Jag vill bara tacka för stödet jag fick i mitt beslut. Hela familjen är lyckligare än någonsin och jag känner mig rikast i världen. Min man har tackat mig 1000 gånger för att jag stod på mig när han inte ville. Men jag hade aldrig klarat det utan ert stöd. Allt är inte väl. Men det som blir väl genom vårt arbete, det är till Herrens ära. Tack så jättemycket Sofie. För att vi fick lyssna till de rösterna. Och som du själv sa, det är så viktigt att ha det vid sidan av den principiella diskussionen. Att inte bara fastna där, utan också få lyssna till erfarenheter. Och det som slår mig när jag har hört det du delat ikväll, eller andra som lyssnar på människor och möter människor i samma situation, är att det finns någon slags föreställning om att de här två olika perspektiven leder åt helt olika håll. Alltså man kan ha en etisk diskussion, och åtminstone hos vissa, så tänker man den etiskt liksom principiella diskussionen, ja okej, okay, den liksom drar åt ett håll, men så måste vi visa medlidande med människor, det leder till ett annat håll. Och det jag tycker är så fascinerande är att när man lyssnar in de här rösterna, så ser man att båda perspektiven leder ändå mot samma mål. Det som är bäst för barnet och det som är bäst för kvinnan också. Jag kan börja med Erikas fråga. Och jag tänker att den kanske i första hand går till dig, Sofie. Vad kan hända med alla dessa kvinnor som gjorde en eller flera aborter på 70-talet och är gamla idag? Kanske dementa, i djup depression, kanske på grund av tidigare aborter. Hur möter sjukvården den sorgen som inte kan förklaras? Är det något alltså, du har mött? Här måste jag ju såklart gissa lite, men jag tänker att ni får ta det för vad det är. Alltså, det finns ju liksom ingen forskning jag kan utgå ifrån när jag ska svara på den grejen. Men jag tror att många kvinnor som har gjort en abort bär den liksom långt under bär man den. Och över den kommer sen en massa med olika typer av bekymmer, men man kommer liksom aldrig, man kan aldrig riktigt. Eller jag tror att sjukvården har väldigt svårt, och jag tror att vi alla egentligen, kyrkan också skulle jag vilja säga, har jättesvårt att veta att den aborten kanske ligger där under allting annat. Och jag har många gånger funderat faktiskt och inte fått något svar på den. Jag vet inte om jag kommer få något svar på den heller, men den här psykiska ohälsan som man har idag, som vi pratar om i olika, eller ja, ständigt egentligen är ju den psykiska ohälsan aktuell, och sjukskrivningar och sånt. Alltså vem vet liksom vad en abort egentligen ligger till grund för? Jag tror att det är mer här än vad vi vet. Och sjukvården tror jag har jättesvårt att möta den här frågan. Därför att sjukvården är ju ett vårdsystem. Och vårdsystemet går lite... Jag tänker att vårdsystemet går lite, eller ganska mycket kanske, hand i hand med politiken. Och i politiken så är ju barnet inget barn förrän efter vecka 22. Och har man gjort en abort så kan man aldrig liksom säga att man har tagit bort ett barn. Det går ju inte då. Då faller ju hela... Man måste liksom vidhålla att den inte är ett barn. Annars faller alltihopa. Så att en kvinna som har en egen upplevelse av att jag har dödat mitt barn kan aldrig få den bekräftad i vården. Utan där är det bara liksom, kom över det, acceptera det som har hänt, gå vidare. Tänk inte mer på det här nu. Man kommer liksom aldrig riktigt... Jag har inte mött någon, jag möter många kvinnor som har haft kontakt med kuratorer och så genom vården, men där man känner att man kommer ingenstans. Och jag tror att det har med det att göra, att man kan aldrig erkänna hennes fulla upplevelse. Och man kan aldrig erkänna barnet som ett barn, och då fastnar man.
Jag vet inte om det var svar på frågan, men. Tack. Vi kan ta en fråga från Margaret här. Och, jag tänker så här att jag riktar alla frågor till någon av er till att börja med, men sen får ni självklart flika in och kan bland annat jag kanske ställa en följdfråga också. Men Margarets fråga kan jag rikta till dig, Stefan. Hur blir det med själens blivande? Kommer aborterade foster att finnas väntande i himmelriket? Ja, om Sofie inte hade någon vetenskap att bygga på så får jag väl säga här att jag har ju inte något riktigt uttalat liksom biblisk undervisning kring sådana här frågor. Så att i grunden så behöver vi ju lämna de frågorna till Gud. Han löser det. Alltså, vad händer med ett befruktat ägg? Startpunkten för en människa, men där det livet av det kan ju ske naturligt att det är en bortstötning eller om det sker en medveten abort innan det finns hjärna och medvetande och så. Så jag tror inte jag säger mer än det än att jag lämnar det åt Gud. Det är självklart en möjlighet att Gud låter dem som har på ett sånt här sätt förlorat sitt liv eller gått miste om möjligheten att leva det liv som du och jag lever nu, att man får ett liv i det nya riket. Det är ju en möjlighet. Men jag tycker det är bäst att vara agnostisk i de här sakerna och säga att Gud löser det på ett alldeles ypperligt sätt. Vi får vänta och se. Jag ska se. Här är en lite lång fråga. Den är anonym. Låter så här. Den är uttryckligen riktad till dig, Sofie. Min man och jag är föräldrar till två internationellt adopterade, numera vuxna söner. Vi har under resans gång funderat mycket på varför det i Sverige ses som en nästan omöjlig tanke att kvinnor föder sitt barn och sedan adopterar bort det till ofrivilligt barnlösa. Man lämnar inte någon man burit fram, fött och mött ansiktet på och så vidare, citerar hon. Så att säga. Är detta din erfarenhet också, Sofie, mot det du har mött av kvinnor som funderat på att gå igenom en abort? Ja, är det frågan sluta? Ja, Ja. jag kan ställa det. Absolut, det här är absolut min erfarenhet. När vi pratar om, när vi möter en kvinna som är i krisgraviditet och hon vill liksom överväga sina olika valmöjligheter så är ju adoption en möjlighet som ibland läggs fram. Och det är min personliga åsikt som kommer fram här nu då, fast jag kan också. Ja, jag tycker att det är lite konstigt därför att när man säger har du funderat på adoption istället? Då blir man nästan kränkt. Alltså det är fruktansvärt att man överhuvudtaget får ett sådant förslag som adoption. Och jag har funderat mycket på vad det grundar sig i. Och jag vet inte om det har med fantasin att göra. Att man, alltså, om man tänker sig abort så kan man på något sätt vidhålla att det inte är ett barn, att det inte är en människa och att det inte är någon. Men om man säger adoption, då kan man som i fantasin liksom föreställa sig att det är ett barn. Och då blir det svårare att lämna. Och jag vet inte, jag tror att det skulle kunna vara så här, men det är inte säkert. Att det helt enkelt är så att då fattar man vad man gör. Men man kanske inte riktigt fattar vad man gör när man tänker abort. För att då är bilden av att det inte är någonting ännu så fast att man har möjlighet att liksom göra den tankekopplingen. Men jag önskar absolut att adoption vore ett större. Jag förstår inte att det inte är större. Det är helt för mig helt obegripligt att det här är så underutvecklat i Sverige. Det är under all kritik att vi har så många aborter och så många barnlösa par. Det är gräsligt. Om jag får fylla i det så längre tillbaka innan vi hade fri abort så var det vanligare att en kvinna som inte hade möjlighet att ta hand om det barn som man födde fram att det lämnades bort. Det var någon annan som tog hand om det så att säga oavsett om det var formell adoption eller på annat sätt.
Jag tror att det finns en psykologi att abortdiskussionen har ju varit sådan att det här är ett sätt där man, alltså en ofrivillig graviditet, det är ju då en stor utmaning, ett svårt problem och många dimensioner. Och då har ju abort presenterats som att det här är ett sätt där man löser problematiken och problemet försvinner för en själv, så att säga. Och i grunden behöver ingen annan eller bara ytterst få ha kunskap om att problemet ens har funnits. Och sen är problemet borta och sen är liksom bilden att sen kan man gå vidare fri från det här problemet. Och om man tänker så att här finns ett sätt att lösa den uppkomna situationen som innebär att problemet försvinner och jag kan gå vidare och jag behöver aldrig mer liksom förhålla mig till det här problemet. Så uppfattar man ju då att föda barnet och att det adopteras bort, då det blir helt offentligt, alla vet om situationen och så att säga, problemet fortsätter att finnas där i form av att här är då en människa som man vet om finns och som man skulle kunna möta och så. Så utifrån en bild som kulturen har skapat av abort där, alltså ett väldigt definitivt sätt att lösa ett problem så att det försvinner. Nu har ju det du har delat här, Sofie, visar ju att så är det ju inte. Men utifrån den bilden så blir detta att adoptera bort barnet, det sätts i ett helt annat ljus. Men jag delar ju din uppfattning att det är en jättekonstig situation med så många aborter och så många barnlösa par. Här borde det vara en naturlig liksom, koppling. Jag tänker, får jag bara göra ett tillägg där? Jag tänker också att det finns en ganska, jag tror att den här grejen av att vara en oansvarig förälder, eller att man har ett dåligt omdöme och att man är oansvarig helt enkelt, den träder liksom i kraft ifall man skulle göra en adoption, men den försvinner ju om man skulle göra en abort. Så gör man en abort så behöver man inte vara en oansvarig förälder, utan abort är till och med också framställt som ett sätt att ta ansvar. Medan adoption är liksom, vi har inget, jag skulle säga, vi har inget kollektivt, liksom, vi har ingen kollektiv förståelse för, vi har inga begrepp liksom, kring adoption som ett vettigt och rimligt alternativ för kvinnor som inte kan behålla sina barn. Så där tänker jag att jag vet inte hur det skulle ske, men jag skulle önska och hoppas att jag får se det någon gång under min livstid, att man liksom, att man pratar mer om adoption som ett rimligt alternativ. Jag kan ta Kwamenas fråga här. Hur ser ni på den närmaste framtiden när det gäller abortfrågan i Sverige på en politisk nivå? Vem som vill få börja? Jag lämnar den till Stefan. Ja, det är ju inte så hoppfullt. Nuvarande abortlagstiftning har ju blytungt försvar i riksdagen. Samtliga partier är ju helhjärtat för nuvarande abortlagstiftning och det finns ju rätt så starka krafter som vill att aborträtten ska skrivas in i grundlagen, alltså att det ska cementeras fast ytterligare och upp en nivå, inte bara vara en av många konkreta lagstiftningar där man reglerar olika förhållanden, utan om det läggs i grundlagen så ger man det ju en helt annan status som har med hela liksom, det demokratiska samhällets fundament att göra. Det har ju redan skett i Frankrike, en sorglig utveckling. Och det finns ju starka röster som vill göra det här också i Sverige. Så politiskt så är vi ju väldigt långt ifrån en förändring. Så det som behöver ske är ju att det behöver ske opinionsbildning nere på marken på individplan. Vi har både politiker och media emot oss i de här frågorna. Samtidigt som vi rent sakligt ju har väldigt starka argument för en ny syn på det mänskliga livet. Så hoppet står ju där, står ju till att uppfattningen har ju en väldigt, alltså en pro-life-uppfattning har ju väldigt starka argument på sin sida, har liksom sanningen på sin sida. Men just nu kulturellt så har vi ju kulturen emot oss, politiskt och medialt. Vi tar Agnes fråga då, som är specifikt till dig, Sofie. Vad skulle du önska se för förändring i sjukvårdssystemet gällande abort?
Eller kanske flera förändringar kan jag tänka mig. Eller beskriva det. Ja, nej men jag brukar tänka, jag vet inte, jag skulle vilja se en förändring i människosyn såklart, men det vet jag inte, det är väl inte ens rimligt. Men någonting som jag har funderat på som egentligen borde kunna vara rimligt, det är ju att man egentligen tar en, att man på allvar liksom gör en egen kritisk blick på sig själv liksom. För jag förstår inte hur man som i Sverige med den ändå omsorgen tycker jag ändå som vi vill gärna i alla fall framhålla att vi har för varandra och för människor, att vi kan låta alla dessa kvinnor bara passera. Jag tror inte att någon inom vården egentligen tycker att det är bra. Alltså ingen kan ju tycka att det är bra att kvinnor gör abort för att de är tvingade till det, för att de egentligen vill behålla. Vem kan tycka att det är bra? Men här har vi ett system då som tillåter det. Och att inte systemet i sig själv säger vänta lite nu, stopp, vi måste bara kolla på den här grejen. Vi måste bara kolla hur detta kan vara möjligt och se om vi kan bygga om det på något sätt så att vi inte behöver liksom, bidra till förtryck. Så att vi inte behöver bidra till att människor övergrepp, liksom, för det är ju det jag ser det som. Det blir ett övergrepp på ett sätt. Så att, rimligt skulle jag väl säga då att jag en ärlig självrannsakan bara på hur man kan släppa igenom de här sakerna. Och idealet skulle ju vara en förändrad människosyn. Ja. Om jag får göra en liten tillägg som alltså både kopplat till det du sa nu, Sofie, och det som jag sa tidigare här. Så behövs det verkligen en självkritisk blick på hur vi har hanterat den här frågan i vårt kultur i sjukvården, också i stort i samhället. Vi nämnde här, det finns så många barnlösa par och så aborteras det 35 000 barn varje år. Det finns ju också en annan fråga, inte bara barnlösa par, utan också hela befolkningsstatistiken. Nu har det varit mycket diskussion här kring att fertiliteten är så låg. Antalet nyfödda är alldeles för lågt. Vi kommer att få ett jättestort problem med en minskande och åldrande befolkning. Ett tag sa man att den stora invandringen löser det. Idag så är det ingen som argumenterar för att vi ska ha en jättestor fortsatt invandring, så det kommer inte att lösa demografiproblemet. Och här är ju också då liksom en uppenbar sak. Varför har vi inte politiker som börjar tala varmt om att ta emot barn, tala varmt om familj, som lägger politiska förslag som gör det ännu enklare att ta emot ett barn även när man själv inte har förberett så att alla omständigheter är på plats så att säga. Så det skulle behövas en självkritisk blick liksom på hela den här synen på hur bygger vi ett land, hur får vi en framtida generation, hur ska vi se på en befolkning som just nu minskar och samtidigt så avslutar vi livet på en ganska stor framtida befolkningsgrupp i landet. Sådana frågor borde politiker också tänka på. Jag har en fråga här från Susanne som handlar om, ja, vi kan säga, jag läser den och så kan jag vilja bredda den lite grann. Så här kommer en liten berättelse som mynnar ut i frågan då. En tonåring blev gravid. Hon tog upp detta med hennes pastor som också var kvinna. Pastorn försökte på olika sätt hjälpa och lösa situationen så att hon kunde behålla barnet. Tonåringen bestämde sig för att utföra aborten. Pastorn följde med tonåringen och höll henne i handen under hela aborten. Vad tycker ni om det? Kan man göra så som pastor som hävdar livets okränkbarhet? Så att säga, vem som vill få börja lite grann. Hur ska man som enskild företrädare för en kyrka kanske hantera en sån här situation? Har ni några tankar? Jag tänker att det är jättesvårt att svara på det. Jag tänker att var och en måste utgå från sin eget samvete. Men jag tycker att det låter svårt. Det låter inte som självklar pastoral omsorg. Det kan verka som det. Men någonstans behöver man också säga stå för det man kanske, jag vet inte. Det skaver lite, får jag ändå säga. Det är ju en väldigt, väldigt viktig och fin attityd att man vill vara ett stöd för en människa. Man vill stå vid en människas sida. Oavsett om den personen handlar rätt eller fel. Oavsett om den personen
tro på sånt som är sant eller sånt som är falskt. Så kärleken kallas ju oss att liksom vara medvandrare och stå vid människors sida. Och inledningen här är ju att pastorn försöker hjälpa och lösa situationen och också vill, oavsett om den här kvinnan, flickan, går genomföra abort, vill fortsätta och stödja personen. Men just det här då att följa med vid själva abortsituationen, då liknar det ju lite den situation som barnmorskor har stått i. Man vill ju hjälpa gravida kvinnor, men man kan inte vara med vid själva, i själva den händelsen, därför att det är någonting som man, där man måste dra en moralisk gräns. Här utsläcker vi medvetet ett mänskligt liv. Så jag får ju samma hållning, att det blir väldigt svårt att följa med där. Däremot så vill man ju, en person som väljer att göra det valet, vill man ju inte stöta bort den personen efter den handlingen är utförd. Tack. Fråga från Rebecca till dig, Sofie. Möter ni även kvinnor som har blivit gravida efter våldtäkt? Det är ju ofta något som folk tar upp i abortdiskussioner. Det är självklart ett fruktansvärt trauma, men jag tänker att abort kan bli ytterligare ett trauma. Hur vanligt är det att dessa kvinnor väljer att fullfölja sina graviditeter? Vi möter ju inte det så väldigt vanligt. Bara vid några enstaka tillfällen har vi gjort det, men det är ju också för att det är ganska ovanligt generellt. Kan du bara läsa frågan en gång till så jag svarar på det? Precis, alltså dels var det frågan vanligt, men hon också beskriver här som är potentiellt ett andra trauma ovanpå det första, så att säga. Har du några tankar kring det? Ja, men jag tänker att det kan vara så. Jag har svårt att säga att det alltid skulle vara så, för att det är så extremt känslig situation eller så ändå när det är våldtäkt. Men jag skulle vilja säga att bara för att en kvinna är våldtagen så gör man ett stort misstag om man förutsätter att hon självklart vill göra abort. Och att ha den inställningen i vården att jaha, här kommer den våldtagen tjej, ja, då blir det abort här. Att inte ens liksom erbjuda en eftertanke till om det möjligtvis är så att det finns någon kapacitet eller någon längtan eller någon vilja. Jag tycker att det bara är. Nej, men jag tänker att det är inte rätt att göra så. Man måste även låta våldtagna kvinnor i så fall ha ett fritt val att också välja att behålla. Och vid det, jag har haft ett speciellt fall. Ska jag bara tänka så jag inte lämnar ut det för mycket, men ett speciellt fall med en ung våldtagen kvinna som verkligen ville behålla sitt barn, men som mötte superstor motstånd i vården från alla hon mötte, läkare, kuratorer, diakon, sjukhusdiakon, alla. Ingen stod på hennes sida när hon sa att hon ville behålla, utan det var bara självklart att hon skulle göra en abort. Och hon fick till och med det makabra förslaget att hon skulle få hålla barnet efteråt, bara för att säga farväl. Så att det är liksom, men det slutade väl för henne och hon fortföljde graviditeten och födde barnet. Och jag brukar säga att de räddade livet på varandra, för så var det verkligen. Så att det är väldigt, väldigt naivt att tro att alla våldtagna kvinnor vill göra en abort. Tack. Det är ju, jag brukar, om man börjar med själva, när folk tar upp den här frågan, så brukar jag säga så här: jaha, så du försvarar abortlagstiftningen vi hade på 1950-talet? Alltså, svensk abortlagstiftning var ju så att först var det förbjudet med abort, sen la man till, fanns det några indikationer, man sa det fanns specialfall när abort är tillåtet. Det är fallet som alla accepterar, som det är fara för kvinnans liv, som man måste välja. Det är så att säga ett genuint etiskt dilemma där man måste välja kvinnan. Och sen införde man några indikationer till, nämligen våldtäkt, som ju är ett speciellt fall där kvinnan inte har något som helst ansvar till för barnets tillblivelse. Och det är självklart att den frågan med rätta kan liksom diskuteras separat. Men det är ett sätt för folk att blanda bort korten, att så fort den fria aborten, alltså den lagstadgade rättigheten att av vilken anledning som helst avsluta en graviditet, så tar man upp ett specialfall som alla kan erkänna, ja, det här är ju verkligen ett specialfall.
Men man tar upp det fallet när man i verkligheten vill försvara den fria aborten. Så man bör liksom, tycker jag, klargöra för människor, vad är det du argumenterar för? Argumenterar du för den fria aborten, då måste du argumentera för rätten att oavsett anledning ska man kunna avsluta en graviditet. Argumenterar du för att en kvinna som blivit våldtagen har rätt till abort, då argumenterar du för en abortlag vi hade på 1950-talet. Så kom igen nu, vad är det du argumenterar för? Så det är liksom. Sen när det gäller då den principiella diskussionen så det är ju förstås en oerhört svår och smärtsam situation. Samtidigt är det så att våldtäkten har redan skett, den blev ju inte ogjord av en graviditet. Och då är det ju två liksom två saker man behöver liksom lägga till här då. En abort är ju ytterligare trauma för väldigt många kvinnor. Och den viktigaste aspekten är ju det lilla barnet som har blivit till är ju helt oskyldigt till den uppkomna situationen. Och det måste man ju då ta upp. Vad är det som ger oss rätten att avsluta ett oskyldigt människoliv? Ja. Tack båda. Vi börjar närma oss 8:30. Vi tänker att om det går bra att vi tar någon enstaka fråga till och sen så tar vi och avrundar för ikväll. Elia ställer en fråga här och då kan man säga att det är ganska viktigt utifrån hur den här frågan är ställd då, att man zoomar ut från den enskilda individen och pratar mer om så att säga det här lite kollektiva perspektivet med antalet aborter och sådana saker. Kan abortsituationen jämföras med förintelsen? Frågar Elia, är det vettigt att göra en sådan jämförelse? Är det oklokt att göra den? Vad finns det för likheter, skillnader, moraliskt och filosofiskt? Jag tycker att det är mycket oklokt att göra de jämförelserna. Därför att av flera olika skäl. Förintelsen var ju ett resultat av en ideologi som i sig självt är en ondskefull ideologi. Och det var sen då praktiserat på ett helt industriellt sätt att man utrotade en specifik eller specifika grupper av människor, framför allt då den judiska befolkningen. Man måste säga att abort är ju på det planet inte jämförbar med den nazistiska ideologin som pekar ut en viss grupp som en sämre sorts människor som vi ska, en ohyra som vi ska rensa bort. Så att om man tittar på ideologin bakom abort så utgår den ju från individualismen, individens självbestämmande och individens rätt att själv bedöma vad som blir ett lyckligt liv, kombinerat med ett påstående att det som nu har blivit till i kvinnans liv inte är en människa. Utan är något som inte kan tillskrivas människans värde och som då fram till en viss punkt vi har rätt att avsluta. Jag tror att vi förlorar väldigt mycket på att, jag tror att jämförelsen är falsk och jag tror att vi pedagogiskt förlorar oerhört mycket med att försöka dra in abortdiskussionen i diskussionen om förintelsen och Hitler och nazism och så. Därför att den stackars den kvinnan som hamnar i panik över en oplanerad graviditet. Kopplingen mellan hennes situation och Adolf Hitler, den är liksom icke-existerande. Ja, ni hör vad jag tycker. Ska vi ta en sista och där får ni gärna svara båda om ni vill eller vi får se vem som hugger på den. Thomas och Mia frågar, förlåt, det är Simon som är riktiga avsändaren säger jag, längst ner i frågan. Tänker att abortfrågan är intuitivt besvarad hos alla människor. Att anledningen till att abort stöttas är någon form av förnekelse, medvetet eller omedvetet, resultatet av ett bedövat samhälle, förlåt, samvete. Kan det vara så, ett sätt att hantera den kognitiva dissonansen som uppstår då man inte vill ses som en mördare och därför måste ändra definitionen av vad ett liv är?
som någonstans vara drivkraften här? Är det så att det finns någonting intuitivt i samvetet som egentligen besvarar frågan? Tänker ni om det? Jag vet inte riktigt om jag kan svara på den här frågan, men jag tänker på nu när jag hör den, så tänker jag på det här när man lyssnar på människor som ska tala om abort i kanske i tv-soffor eller i olika offentliga debatter och så där, så slås jag ofta av svårigheten som folk har att hålla sig till de begrepp som man på något sätt måste hålla sig till. Det är nästan komiskt att sitta och titta på någon som försvarar aborträtten, som hela tiden försäger sig och säger barn, och så måste man rätta sig själv och så. Så kanske är det, finns det någonting intuitivt där? Det kanske är någonting intuitivt där. Jag vet inte riktigt, men det är ändå, jag har lagt märke till den grejen att det är någonting som får människor att ha lite svårt med att hålla sig konsekvent till det som man behöver när man pratar om rätten till abort. Ja, jag håller helt med. Jag tror det här kommer in på, om ni minns så hackade jag lite på dokumentet från Svenska kyrkan att när de sa att det här handlar om människans moraliska kompetens. Alltså om man kan titta ut över världen eller om man tittar historiskt så är det ju så att vi har moraliska intuitioner. Det finns en del saker som egentligen är ganska självklara, men olika kulturer kan lägga dem i skugga. Man kan bli förblindad. Man blir avskärmad. Det är vissa saker som man egentligen kan se, men som man inte längre ser. Och därför så har vi kulturer som praktiserar kvinnlig omskärelse, trots att det blir en stympning av den kvinnliga kroppen. Ändå så fortsätter det liksom generation efter generation, och människor försvarar det, fast man egentligen kan se att det här är någonting som är destruktivt för kvinnan. Och man kan ta massor med exempel. Jag skulle säga att abortfrågan är en sån fråga där vår kultur är blind. Intuitivt så förstår man vad det här handlar om. Och vi vet det när graviditeten är efterlängtad. Då kommer ju hela det här liksom glädjen av oh, du väntar barn, ett nytt liv, fantastiskt, du ska bli mamma. Och titta hur barnet växer och utvecklas. Och då är alla liksom på spåret direkt inför livets verklighet. Men om det då är en oönskad graviditet, då ska den dörren stängas fullständigt. Och då ska du plocka bort det. Då är det som man kan bara plocka bort. Liksom. Och så byter man språkbruk och så där. Och går emot det som man egentligen vet. Så här finns absolut en kulturell blindhet. Tack. Då tänker jag att vi lämnar ett antal frågor obesvarade. Och jag tänkte som avrundning bara att jag ville kommentera en sak som Sofie sa. Och det är så här då, om jag tittar på frågorna och i chatten så är det klart så att det som uttrycks mest där är liksom medhåll, och det är så att säga för Stefans och Sofies ståndpunkter och synsätt. Vi vet inte vad alla som har varit här ikväll, hur man ser på den här frågan, eller om man befinner sig i en situation där det här har en extra liksom laddning och angelägenhet personligt, om man är oplanerat gravid eller något annat. Så jag vill bara upprepa Sofies inbjudan att ta kontakt med organisationen Livsval om du är i en sån situation att det är relevant för dig. Du är välkommen självklart att kontakta oss i Apologia också om du vill kommentera eller diskutera det som har framförts ikväll med oss, men inte känner att chatten eller frågor och svarstunden var så att säga rätt forum för det. Så ta fasta på den möjligheten om du vill fortsätta tala om abort. Vilket jag är glad för att vi har kunnat göra det här ikväll, och jag är jättetacksam till dig Sofie och till dig Stefan för det ni har bidragit med. Två på sätt och vis olika ingångar, men de har verkligen belyst och kompletterat varandra. Så jättetack för att ni varit med. Jag kommer nu.